förstärktes mina misstankar. Förutom några äldre män som hade gjort den turkiska militärtjänsten talade ingen människa i min turkiska. Mina 2 möten med turkiska var via min lärare och militären som med jämna mellanrum gjorde razzior i min by. Än idag har jag svårt att förstå orsaken till militärrazzior. Varje gång trodde jag att min lärare skulle försvara oss mot militärens grymma angrepp, förklara bybornas oskyldighet, men tvärtom. Många gånger deltog han i militärens aktioner. Jag läste hos en zonlärare. Jag lärde mig ganska snabbt turkiska, som var ett nytt språk, helt olikt kurdiskan. Jag brukar jämföra kurdiska och turkiska med svenska och finska. Lingvistiskt sett är det också så. Kurdiska språket tillhör den indoeuropeiska språkgruppen medan turkiska tillhör den ural-altaiska språkgruppen. Men det visste jag inte då. Då, enligt min lärare, fanns inga kurder. Kurdiska var en turkisk dialekt och alla som levde i Turkiet var turkar. Denna idé hade uppkommit efter första världskriget. Turkarna under ledningen av Mustafa Kemal och i samarbete med kurderna hade lyckats övervinna fiender och 1922 utropade den turkiska republiken. Republikens paroll var en nation, en stat, ett språk och en flagga. Alla andra minoriteter skulle assimileras omedelbart och bara turkar och turkiska skulle existera. Man förde en hatkampanj mot icke-muslimska minoriteter som armenier och greker. Man började vandalisera deras hus och affärer. Man övertog deras tillhörigheter och tvingade dem att lämna landet. Tusentals människor blev offer för de hatiska aktionerna och begav sig iväg. I och med att majoriteten av kurder är muslimer lovade Mustafa Kemal att erkänna kurderna som minoritet och ge dem allt rättigheter som turkarna hade. Men det visade sig snabbt att han lurade kurderna och förde samma politik mot dem som mot icke-muslimska minoriteterna. Det var då man började kalla kurderna för bergsturkar. Man kallade kurdiskan för en turkisk dialekt och nekade kurdernas existens. När jag vid 10 års ålder flyttade med min familj från byn till staden Nusaybin, Nisivis under antiken, började det så småningom klarna för mig att nej, det språk som jag talar är inte en dialekt av turkiska och inte heller någon dålig persiska, utan det är en kurdiska. Och vi som talar kurdiska är inte turkar, utan kurder, och att kurder har levt på sina territorium, alltså mellan de 2 bibliska floderna, Eufrat och Tigris, i Mesopotamien i flera tusen år. Att kurderna hade en lång historia, att de hade levt sida vid sida med judar, armenier, assyrier, perser, och att turkarna hade kommit till området på 1100-talet. Att kurdiska inte bara var ett muntligt språk, utan att det var ett skriftspråk. Redan för 1000 år sedan hade kurdiska poeter börjat skriva dikter, och att på 1600- och 1700-talen hade den kurdiska litteraturen nått sin höjdpunkt. Allt detta och mycket annat sa en underlig man en natt hos vår granne. Mannen hade kommit från Kamishli, som var bara ett stenkast från Nusaybin. Denne man, som hade passerat den minerade gränsen och gästats av Nusaybinborna, var egentligen en anhängare till ledaren Mustafa Barzani, som i decennier hade fört beväpnad kamp i irakiska Kurdistan för kurdernas självbestämmande. I mitt 10-åriga liv märkte jag
hur försiktig mannen var när han talade om kurdernas sak, om kurdernas historia och språk. Han var en oerhört skicklig talare. Emellan läste han dikter utantill av en legendarisk poet som jag senare i livet skulle bli påverkad av och lära känna honom innan hans bortgång i Stockholm. Denne man som försvann dagen efter och som jag aldrig mer träffade blev en vägledare för mig. امتزانت پشتی جونتا لشکریه ترکیه و پشتی شهر ایران و عراق گل کرد مجبور مان کرد درکون دروی ولد پرانیا وانجی خال اسکاندیناویا یگرتن لسوئدیا و دانمارک و نروژ و فنلاندیا بجیبون گلک جوان نویسکار و شاعرن حتی نها جبک بزمانی خود نویسینن بکردی نویسینن وان ولات اسکاندیناویا وان ناسناکن هم از جبک کمیته کارگری پنا سوئد دمم هم چالکیم وی اوایل سوئدی چیدکن yani gavak şair ve nivîskarên Kurd bi şair û nivîskarên Skandinavî re xuya bibe hêdî ew raya giştiya van welata jî a Danimarka bêjin wê wan nas bike wê belkî weşanxane bala weşanxane bikişîne ku dest pê bikin kitêbê wan wergerên Danimarkê ev hem ji bo hevdinasîna Kurd û Danimarkiyan Kurd û Swêdiyan hem jî ji bo hevdinaskirina Kurdan xwe bixwejî tiştekî pir baş e yanî min bixwe li vir hin şaîrên ku min dîtin cara pêşî ez wan dibînim belkî ew jî cara pêşî bidibînim bi vê awayî tiştekî baş e yanî aktivîteyên di çarçoveya kültür huner û edebiyatê de mirova bêtir nêzîkî hev dikin û pirek dostanî ava dikin. Så vil vi gerne byde velkommen til Dorthe Nors. Hun har digtet historie siden hun var barn, men skulle en tur omkring Aarhus Universitet og blive kendt med i litteratur og kunsthistorie, før hun fik udgivet sin første roman. Siden er det blevet til en lang række romaner og noveller, og hun er født og opvokset i Herning i den nordvestlige del af Jylland. Og den historie, vi skal høre, har jeg ladet mig fortælle, tager afsæt i en del af andet, som jeg personligt har et meget nært forhold til, nemlig Fanø. Og Fanø er en lille ø, der ligger uden for Esbjerg, og den by, det handler om Sønderho, er jeg kommet hele mit liv, så jeg glæder mig rigtig meget. Vadehavet foregår som sagt på en lille nordfrisisk ø, som hedder Fanø, og der har jeg også selv boet et enkelt år. Og det specielle ved Fanø og øliv er, at det også har en anden form for flygtningekultur. Der er nemlig rigtig mange fra København, der flygter derover fra deres problemer, og så bosætter de sig et stykke tid, indtil de opdager, at nissen flytter med. Noget andet, jeg snakkede med Allan Perry den anden dag. Hvad er det ord betyder? Fordi det er et ret sjovt ord på dansk. Penneæbler. Det betyder flygte, og der tænker jeg, at den her tekst handler faktisk også lidt om at prøve at flygte fra sig selv. Den lyder sådan her. Skal jeg se, om jeg kan læse teksten fra mikrofonen. Når jeg husker tilbage på Fanø, er det mest Vadehavet og de mange skipperhuse. Om foråret fløj vandstærene lavt over stråtagene, jeg kunne godt lide at gå ned til tidevandspælen og se, hvor højt vandet kunne have stået over mit hoved, hvis jeg havde været der i 1852. Der var meget smukt i Sønderho, hvor jeg boede, selvom man kaldte stedet for verdens ende. I byen boede der mange kunstnere og spillemænd, der var også mange rige mennesker, jeg ikke kendte, så var der de lokale og byens alkoholikere. Ligesom råger havde de det med at tiltrække hinanden, sådan at visse dele af byen var klynger af mennesker med utydelig udtale og klirrende plastikposer. Det er sådan noget, jeg husker, og så den multiallergiske kvinde, som kørte rundt på de små stier og grusveje i en kombineret kørestol og scooter. Hun kunne ifølge rygtet forudsige folks fremtid og havde en maske for ansigtet. Fra masken løb der en slange ned til en maskine, der forsynede hende med ilt og samtidig filtrerede luften for urenheder. Hun lignede en UFO, der var landet på jorden og nu havde fundet en facon at manøvrere sig rundt på. Som mange andre i Sønderho var hun fra København, og hun var flyttet til byen, fordi stedets sparsomme vegetation gjorde luften mere ren, og så fordi det er så godt for de syge, at Vadehavet er som en stor, fugtig lunge.